5, 4, 3, 2, 1. Kör, kom igen. 30, höger 5, halv lång. Nyper 4 plus. Och nyper 40. Vänster 5 minus över krön. Öppnar och nyper något. 150. Vänster 3 plus. 50. Här tar du lugnt här och halt här då. Oj, konstigt känns. Höger 3 här. Lite krön, 40. Höger 3. Vänster 5 minus, lång, 40. Höger 4 minus. Till vänster 4 minus. Till lite krön, 30. Höger 5. Ta ett lite försiktigt, det känns konstigt i bakvagnen. Höger 5 minus, 60. Lite krön. Till sen vänster 2. Här sen vänster 2 över krön vid skylt, 30. Vänster 4 plus till höger 2. Till vänster 5 över krön, nyper 4. Plus över krön, 40. Höger 5, halvlång, nyper 4. Till vänster 5. Nyper 4, till vänster 5, 50. Kort höger 4 plus i vänster 6, 60. Lite krön, 60. Pass upp, sen höger 2, trångt. Omgående, vänster 4 över krön. Öppnar och nyper något. Vänster 4 här, öppnar och nyper något. Till höger 4. 30. Håll mitt över krön, 60. Och höger 3 plus, 30. Höger 4 plus till vänster 4. Till höger 6 över krön, vänster 2. Vänster 2. Till höger 5 minus, 80. Vänster 4, 50. Höger 5 över krön, 50. Vänster 4. Till höger 4, 30. Vänster 6. Kort, höger 5 minus till vänster 4. Höger 4 plus, sten in här. 30, pass upp, vänster 4. Till höger 3, smalt. Vänster 4, över krön, öppnar och nyper. 3, minus. Här nypar 3, minus. 30. Höger 4 plus, över krön. Vänster 4, höger 6. Vänster 2, över krön, öppnar och nyper. Lång. Öppnar och nyper lång. Och så nyper han 4. Jag nyper han 4, ja. 50, höger 5, pass upp, sen höger 2, lucka, här är fula, 30. Bra, vänster 4, höger 4 plus, 150. Nej, nej, nej. Händer något? Sprinten. Nej. Här, bara bry upp här då. In här. In. Vad hände? Spaken sitter ju löst. Jaha.